Joel och Luca. I år har vi haft våra solpaneler i 5 år. Solpaneler, ja. Du undrar hur det har gått. Ja. Jo, solpanelerna har producerat bra. Fast lite mindre än förra året. Och vi har förbrukat ungefär lika mycket som förra året. Men däremot har vi slarvat med egen förbrukning. Eftersom elpriserna har gått ner rätt rejält så har vi inte kämpat lika hårt med egen förbrukning. Det märks. Ska vi titta mer i detalj på det, Luca? Titta på det, då gör vi det. Vi börjar med den här videon och så tittar vi i detaljen på hur det har gått. Vi har 74 svarta paneler från Perlite. Varje panel är 1,6 kvadratmeter stor och kan producera upp till 300 watt. Det blir därför en installerad maxkapacitet på runt 21,6 kilowatt peak. Eftersom vi har solpaneler i 3 väderstreck får vi i praktiken en maxproduktion på runt 12 kilowatt. Men som sträcker sig över en längre period på dygnet än om vi bara hade paneler mot söder. Vi får dessutom bra med produktion morgon och kväll när priserna ofta är höga. Vi har 39 paneler i 2 strängar på framsidan av huset mot öst. - 14 paneler på fasaden mot söder. Och 21 paneler på baksidan av huset mot väst. Det blir 4 strängar med varsin Ferramp SSO Solar String Optimizer som sitter på norra fasaden och försörjer Ferramp växelriktare en energihub på 17 kilowatt. Jag har byggt ett eget system som integrerar Ferramp växelriktaren med vår billaddare, en Tesla World Connector V2. Detta gör att vi kan maximera laddningen av bilen från egenproducerad el. Ibland är det mer lönsamt att sälja elen och köpa bilen på natten dock.